Falska vänner. Nej, inte de som kallas för friends på Facebook. Här menas de ord som låter på samma eller liknande sätt utan att vara liktydiga i olika språk. Vid en jämförelse mellan två språk som svenska och italienska ligger det skojiga i att man kan hitta två sorters falska vänner. Ord av samma ursprung i bägge språken men med skild innebörd. Ord vars ljudlighet inte hänvisar till en gemensam rot. Det att trippa till en affär motsvarar väl inte till un affare di trippa, bokstavligen en fråga om övervikt. Samtidigt som affär motsvarar etymologiskt affare, som på italienska betyder vanligtvis kommersiell förhandling, ibland fråga eller grej, men aldrig butik. Metter su trippa gäller öka i vikt, medan med trippa menas ät bara i nälvor. Trippa alla Fiorentina, till exempel. Lär dig italienska på ett kreativt och roligt sätt i Florens eller på Skype.